Vi har skapat en webbtjänst som heter Weverse. Det betyder att man kan skapa böcker tillsammans. Istället för att en person skriver en bok så skriver den tillsammans. Och den bästa fortsättningen är den riktiga fortsättningen på boken. Tillsammans med Hugo Hallman och Christian Resör så har jag och Fredrik Stockman byggt den här grejen. Och vi kan lika gärna köra igång direkt. Gå in på weverse.se så ser ni hur fortsättningen av boken blir. Och ska se om vi har någon internetuppkoppling där borta. För att använda det så behöver man använda Twitter då, och sen så blir det väldigt viralt genom att man sprider länken på sin fortsättning och promotar den. Och som vi ser här så fortsätter historien, och jag fortsätter med någonting som inte riktigt stämmer, och det tycker Hugo var en dålig idé. Så då får vi se att han kan ändra den fortsättningen. Så man kan gå in efteråt och ändra historien också. Applåd! Tack!